Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här gången kan ni ställa frågor till mig. Jag är sugen på att svara på lite frågor. Ni kan ställa frågor i kommentarsfältet. Så, ja, och så lovar jag att svara ärligt på alla era frågor. Yes, ja. Det är kul att svara på frågor. Ja, det är kul. Yes, ni kan ställa många frågor om ni vill. Vilka frågor som helst. Yes, så är det. Ja. Ja. Ja, det var det jag säger. Det är bra. Ja, tack för att ni har kollat och glömt att kommentera. Ge mig tumme upp så missar ni nästa video. Och så kan ni kommentera i kommentarsfältet där nere. Yes. Hej då.